Negro, negro. Kim? Ja, och på ett hand var det jävla snarskalle. Prata upp en, håll i nu då, lugna upp lite nu. Hon tar spark på en trombiola, en gråmän på ditt lag. Det måste du lära dig. Inte en gul nu. Så ja, bra. Ja, det är en vänsterhörna igen. Nej, det är avfallet. Han blir inneskruvad och det tar målvakten. Nej, nej. Sätt åt honom när jag ska. Ja, nu är det grymt. Jaha, så är det en gul. Jag kommer igen nu och... Nej, då är det bara jävla chansningar. Nej, vad gör? Ta emot nu. Bra. Nej, det är en dag måste.